Det finns massa vapen här. Någon springer på fältet med vapen. Var? Här nere. Vid mig. Han är exakt vid mig. Åh, han fick med one click. De är 3 stycken, ni missar alla med vapen där inne. Vänta, jag springer mot din kropp. Vad är det för han? Tänk, de är 2 med vapen, så lyckas jag. Där uppe. Ja. Så, fan dog han inte för. En till. Respawn inte Danne. En går runt vita domen. Kuk för mig, jag måste ändra mina inställningar. Vita domen. Hampus, jävla nu. Jag är på väg. Jag hade 2 vapen. 1 med och 1 utan ammo. Är du död, Karl? Nej, jag har alla mina settings på ultra. Är det inte konstigt att laggar? Där kommer en snubbe. När jag spelar. Hampus, har du tagit vapnet? Jag väntar inte, skynda dig på att ta vapnet. Du har 30 sekunder, Hampus. Ja, Har du tagit allt? ja. Så att du kan skjuta när du rör dig också. Crosser. Här kommer han. Var? Ingången? Hampus saker. Va? Hampus saker. Kolla, hit. Ha? Kolla. Vad fan är det? En parachute in, han dog. Den där baracken Jag ser en nedanför. springa. En har parachute in. Baracken nedanför. Nej, Nedanför den? Jaha! Hampus, vi hör vad du sa. jag tyckte att han där borta. Han springer där nere. Men han är bakom baracken. Där ja, vart du kollar. Helvete, vad du... Där han. Fucking hatar detta siktet. Kan vi snälla byta till mitt andra? Jag har parachutat in. Någon skjuter utanför muren. Någon skjuter mig, Hampus! Han fick mig. Hampus, skjuter mig! Jag vet inte vart ni är. Men jävla Kan du släva min gear? ja, om du lugn... vänta. Ja, jag vet vad jag gör. Jo, där. Han är utanför igen ju. Ja, jag är död, typ. Jo, men han ligger Han död utanför. spåna in igen. Kan alla vara tysta så kan du göra steps. Du dör och inte har något viktigt spåna om bara. Bra, Hampus, bra. Sitt ner. Negerhora. Är du nobody? Karl, 1 minut. Ta lugnt, jag håller på nu. Alltså droppa bara. Åh, jag hittade ett vapen! En till där ute. Bra, tack. Så. Kan vi spanna? Ja. Jag lånar ditt vapen lite. Ja, gör så. Jag kan Är inte någon i tornet eller? För jag får skott på mig. Jag vet inte var Nej. Chris stod ifrån. Ja, han som var nedanför. Okay. Som du och jag satt och sköt på. Där, en i huset där. Jag skjuter allt jag ser nu, så jävla skadad. Jag har 4% HP. En är skadad utanför. Copy. En springer längre ut i fältet. I busken där jag skjuter. Och där borta jag ser han. Inget jag Han skjuter på mig. Perfekt spawn. Nice. En är vid huset, är vid mig, Chris. Ja, jag kan tyvärr inte ta. Jag ska hämta min gear. Jag har 4% blod. Jag har ett DMS-sikte till dig, Chris. Vill du ha det? Ja, det kan faktiskt ta vad som helst. Det är ju dubbla sikten på det. Victor, någon kommer upp. Vem är det? Jag. Kör lugnt. I tornet? Ja. Okej, bra. Då droppar jag dina grejer nu och tar på mig min. Där, en springer borta vid mig. En springer borta vid mig ute. Ja, men vi kan inte se den, tror jag. Nej, det är mina grejer. Dina grejer ligger bakom dig. Fuck, han fick mig. Det var Det var han! ju... Det där är ju Walter! Oh my god. Ja, varför inte han med i Skype? Vad fan tog han? Varför inte han med i Skype? Då fanns det sig själv. Skjut ut han bara. Har du DMS-siktet förresten, Chris, på vapnet? I så fall har jag 2. Ja, det är mest. Då har jag 2, nice. Mitt Mitt ammo, vapen tack. ligger här också. Här på mitt ammo.
Min pistol. Ja, mitt ammo ligger. Ammo. Okej. Jag Nej, vet. inte det där. 100 rounds. Okej, Jag jag har 100 tror- rounds. Nej, Har jag inga? 200 round belt. Jag har inget sånt. Okej. Jag ska kolla igenom bara. Nej. Jag slängde ut 2 här innan. Det räcker. Jag har typ nästan 600 kulor. Okej. Där springer det. Med Enligt Walter så är det någon som heter Ludvig som spelar. Ja, det skiter jag i. Ja, och vissa ser han ljus som en jävla 12-åring. En kommer in vid frontgaten. Okej. Kom ihåg, Jag parachutar in. ingen skrikande för jag Ja. kan snacka sökt. Vart är du, Carl? Ja, där är Walter. Nice. Jag undrar det, jag tror jag hittar ammo till dig. Det är tid när de kommer upp. Stäng dörren efter dig. Ja. Jag är uppe nu och stänger dörren. Eller vänta, nej, du använder inte den. Det bästa med det här siktet är att man kan ha dubbla sikten. Du använder Men inte den. jag är så skadad, jag kan inte ens gå upp för en trappa. Hör du, allt över 50% Ja, men- på ditt HP, Daniel, kan du gå på. Vad heter Va? det? Jo, men Ja. om du har problem med trappan så ställ dig upp rakt. Över 50 HP kan du gå. Så ta hela upp dig. Hur fan har du tänkt att jag ska hela upp mig? Ät och drick. Håll Vad ska jag äta och dricka? Chris, håll det över 90. jag har en bättre hjälm till dig. Hur mycket armor har den här då? Den här har 5 armor. Ja, Walter hade ett Ser du bra det? vapen. Ja, den där hade 4. Tänkte det fanns släkter med. Hur ser du armor? Dubbelklicka. Oh, 5. Åh nej. Jag måste in över. Och min väst har 40 armor. Ray. Jag stämmer verkligen på att kroppen inte... Där är snubben. Va? Jag ska ta när han kommer ut. Jag går ner till ingången igen. Jag har 10% HP. Ja, det dog jag. Jag gillar att du krigar mot Walter. Jag tror den där snubben har Men det är hittat några inte vapen där inne. Det är Walters kompis. Eller lillebrorsa. Snyggt. Ja, jag trodde du... Nej, jag fick Okej. här vid Silent. Ja, där inne. Fick han. Nej, jag fick minus 500. Fuck. 500? Jag är nere på 1000 igen. Wow, jag tror jag med mig. Du ska inte döda folk så snabbt. Nej, men jag trodde att han var... Jag har 800 respekt. Walter ligger fortfarande kvar ute med asbra vapen. Vart då? Utanför typ på East Side. Det är en MXM. Jag är nära Danne. Jag är ungefär vid dig typ. För att kolla över dig. Fan också. Är det här någonstans eller? Han är längs muren här utanför. Ja, Undrar om han är sur på oss. Men det är inte Walter som spelar, det är Ludvig som spelar. Jaha. Tydligen. Hans lillebror. Vart ligger han? Han ligger utanför Hampus. Längs handbergsmuren bara, utanför. Här är sur. Ska jag skjuta hans med bakom där? Ja, nej. Ligger han längs den här muren? Ja, han ligger längs den muren. Vad fan? Jag ser den. Du ser väl ett... Om du inte ser han, då är han borta. Nej, jag kollar ju på honom för helvete. Jag tror hans vapen är borta nu, men hans kropp är kvar. Vart är du? Det är här borta. Ja, du har gått förbi han, han är bakåt. Jag såg den exakt. Är vapnet kvar eller? Okej, en inne. Han går till Vita huset. Va? Är ni inne? Ja. Vita Ja, i vapnet kvar Hampus. Vilket... Ja, han Vita huset i mitten, han är vid mig. Okay. Han är under mig typ. Fuck, han har vapen, måste bläsa honom. Har han vapen? Jag tror han har vapen. Vänta, vad tog jag? Nej, Nej, men allt mitt var grönt. Du landar för hårt. Nej, han sprang ju det, jag kollade ju på den. jag sprang bara. Okej, han har inte vapen. Du, kan han gå och den här kan du gå och lota Nej, vi ska inte gå och lota. Du får lota själv. Kolla mitt HP. Jag kan inte gå ens. Jag kan gå, men jag kan inte springa. Ja, då försvinner det vapnet nu då. Men åkte bara lite annat. Vi till en militärläger. Vad fan? Det var en Jag har MX. ett vapen till och med massa ammo. Kom hit bara och Jag sikten. kommer här. Var är, har vi någon fiende i basen? Ja, han har på att springa och loota i South. Ja, Jag kan inte vilken göra det, byggnad? men det får minus. Vilken Han byggnad? springer- Ingen byggnad. Alltså, det är massa små byggnader springer in i. Han springer mot mig nu, till mitt torn. Han springer mot hit. Okej. Han är under mitt torn. är röd. Okej. Jag har 0 i health. Och jag har precis respawnat.
ser någon med hexagon? De är cykel utanför. Tar du Är det hand någon om som ser honom? mitt hexagon? Jag Nej. ser Nej. den. Fuck, du ser det. Nej, det gör jag inte. Tar du hand om honom, Chris? Nej. Jag tar skott. Skott från sydist. Alltså Var är han vad? Det som finns var under loot i min byggnad. Var är han? Har du vapen då? Jag? Ja. Daniel, hörde du vad jag sa? Ja, sydist. Har du vapen, Daniel? Ja, jag har vapen och det är en Skjut snubbe honom i när han mitt hus. kommer upp. Han är i ditt hus nu. Ja. Säg till när du ser honom, jag är under dig nu. Ja, är du under mig? Jag är under dig också och på väg upp. Säg till var han är. Åh, Chris! Har du kvar din sniper? Nej. Ja, jag hittar ammo till honom. Jag tror inte han är under mig. Vad fan Jag är han då? Men det var något som sprang under mig. Håll koll på vad de är för fan. Jag kan inte gå här och dö. Håll koll! Jag ser en snubbe. Jag kan inte göra så mycket, jag är så jävla skadad. Ta självmord då. Nej, Jag ät och kan drick. inte. Ät, Jag har inget äta eller dricka. Ja, droppa dina saker högst upp i Jaha. tornet och så tar du självmord och kom hit igen. Det kan också göra. Droppa allt du vill ha kvar. Det ligger ett lättast. vapen om någon behöver. Kolla först av om tornet, om det är någon i tornet. Kom upp och ta det här vapnet just nu. Jag är på väg upp, men jag måste ju säkra hela byggnaden. Men jag sitter ju här och säkrar med Ja, den. då så. Jag tror du satt längst upp. Nej, Det vapnet har jag redan. Ja, men alltså ta ammot ifall någon skulle komma hit bara. Kolla, jag kan inte gå fortare än så här. Det är inte bra. Vill du ha vatten då? Nej, Vatten. ge han inte vatten. Han kommer bara... Han kommer det är lättare om han tar livet av sig. Ta livet av dig och kom tillbaka. Nej, jag vill inte ta livet av mig. Ta livet av dig. Alltså, du förlorar ingenting på det. Tid. Jag vill sitta och skjuta på. Tid. Det tar typ 10 sekunder att komma hit. Ja, men spelar roll. Jag kan ju få ofta skjuta. Ja. Jag tror ändå alla har gett upp att komma hit. Nej, det jag spelar i tornet. Va? Vilket? West-tornet. Han är inte i tornet, han är under det. Okej. Ja, han vapen eller? Jag ser honom. Han Jag springer in ser i inte på byggnaden. vapen. Han har inget vapen. Han springer upp i tornet nu. Jag går till tornet. Där skjuter någon utanför. Southeast. Ja. Han är Han är högst upp i tornet, han är högst upp i tornet. Han har inte hittat något. Han har inte stannat något. Jag kan ge honom ett. Gör det. Där nere. Jag kommer ner till det, kolla. Okej. Hey dude! Fuck. Jag ser en spelare som du? rullar på fältet. Vart? Dude, I got a gun for you. Do you want a gun, dude? Men I got a skjut. gun for you. Inte jag. Är du? Jag. Contact There you 5 mm southwest. I was already not a Bambi. Anyway, so. Ja. Daniel, southwest 500 meter. Just checking. Jag måste döda mig själv. Var är han inne i basen? Nej, han är där utanför och rullar runt typ. Bara i ett Mitt fält. sikt. Jag är ett fält, mitt sikte är så jävla inaccurate så jag kan inte skjuta. Vänta, jag kommer upp. Ta det lugnt. Jag fick han Jag täcker in. 242 meter. Fuck yes. Var är alla nu då? I tornet där är Chris och är någon annan kvar här? Hampus. Jag har en bil. Jag ser en spelare utanför. Ja, han har inget vapen. Du, kan du komma upp hit och ta mina grejer? Jag ska döda mig själv. Jag tar inte dina vakter om åt dig. Ja. Jag vaktar ingången. Vaktar Jag någon. tog ett helt jävla mag och dödade en snubbe. Mm. Det finns ju mycket döda kroppar med vapen i mitt torn. Okej. Jag är ganska full. Jag behöver någon att komma hit och ta grejer om de ska ha. Men jag täcker ingången. Chris, akta dig från det hållet. Okej, Chris, jag kan inte döda mig själv. Kan du skjuta mig? Ja, vänta, jag kan döda mig. Men vill du ha poäng så döda mig. Lämna gruppen.
Lämna jävla Mendo där med bort. Nej, lämna gruppen. Jag vill ha poäng. Men jag är leader av gruppen. Ja, tar självmord. Oh, skott, jag tar skott. Jävlar vad jag hoppar. Nej, jag sa det. Gå inte upp i tornet. Där. Var är han? Southwest. Ute i fältet Southwest. Southeast menar jag. Southeast, jag tänkte väl. Ute i något fält säger du? Jag vet inte vart. Jag vet inte vart den står, men jag är inte ens med på listan. Varför ligger jag på 68 HP? Det är fel bullshit. Vi får invara mig igen då. Ja, du får vänta på han. Vet han här då? Han tog självmord. Jag hittar vapen. Fan och jag är bra. Bra Dan, jag håller bara sådär hela tiden. Det blir vi oss. Nej, jag kommer hamna utanför. Oh my god, jag kommer hamna utanför. Gud vad synd att springa runt. Nej, jag kommer Eller? bäst. Yes. Jävlar. Och jag är fortfarande en Southeast kvar. Ja, jag tror han ligger i ett hus där borta. Man kan också ska ha bra sikte på oss från det huset. Har du låtit han som var i trappen där? Som jag hade tagit förut. Trappen? Ja, jag har tagit allt jag kunde från honom. Undrar om vi tar en sån protect i 4 minuter eller någonting. De har ju typ det. Varför kan jag höra mina fucking hjärtslag? Där, spelare kommer in Northwest. In i basen eller? Nej, han är utanför. Varför hör jag mina Ingången. hjärtslag? Jag vet inte. F6. Där Skadad. två stycken Northwest. West. Buff aids standard. Okej. Varför? Jag hör mina hjärtslag. Jag kommer dö. Så var det för mig också den efter Min att skärm börjar bli blodig. Ringer de längs muren eller? Droppa ditt vapen. Så var det för mig. Ringer de längs muren? Ja, jag tror det. Där dog jag, va? Ta mina mag. Ja, jag tror han har vapen. Ja, han har vapen. Chris, ta magen. Nej, jag kan inte. Vänta. Nej, jag får Nej. bort ditt vapen. Vänta. Ja, men jag droppade mitt vapen. Magen är på min kropp. Såklart. Men mitt Ja, hjärta tills de kommer till framsidan. Där ser han. Han kommer komma vid ingången. Jag tror han har vapen. Vad fan är de? Nu är vi ingången. Nej, men de kommer snart dit, sa jag. Lyssna. Ah, okej. Jesus fucking Christ. Ursäkta. Men, Det är lugnt med språket. Jag kommer dö igen. Vad är det för jävla svammel? Ja, men jag hör mitt hjärta. Så Fortfarande. var det för mig. Svammel. Skulle någon kunna hindra mig så inte ni skjuter mig för jag har vapen? Någon springer utanför. Är det du, Hampus? Ja, för bakom det typ. Kommer du fan upp i tornet och är död, bara så du vet. kommer i gruppen. Chris, nej! Fuck! Det är en som är på taket. Chris, hjälp mig! Shh, vad fan är det du håller på med? Han har Två utanför. Var? Kommer vid ingången. Vilken sida? Vapen? Jajamän. Jag kommer bakom dem med vapen också. Vad fan är... Där. Jag ser en av dem. Ja, han är borta. Vad fan, det var ingen med vapen. Fuck. Vad du... Två stycken precis. Men vad fan? Ja. Men för helvete! Gå Jag med! vill invara mig nu. Jag kan inte veta att det var det. Jag sa ju att jag stod där. Nej, men jag hörde inte det. Det är fullt krig här. Men jag sa innan ni började skjuta. Ja, men Invara mig nu, Danne. Wow! jag såg att du föll igenom. Ja, jag dör hela tiden. Vad fan? Karl, var du som fick någon? Eller var det du som Ja. dog? Jag fick någon. Alltså, Så, Jag Danne, fick bjud in mig nu. också. Jag kan inte, jag måste spana in först. kom ihåg. Håll ta på on, Hampus, ta på on. Jag kommer inte skrika på mig nu. Okej. Har du tagit på on? Så. Settings. On. Så. Chris, du måste få ta risken att förlora 500. För att jag kan inte spela, jag bara dör hela tiden. Jag vet, Där, respawna! ska jag skjuta det eller? Men jag har riskat, jag har dött 3 Ja, men gånger, vad ställ dig upp så fan? skjuter jag dig. Jag tar risken.
Du är i tornet där va? Nej, det är jag. Vad är Jag han håller då? på parachuta högst upp. Ja, men då har du väl spawnat? Ja, men jag hör ju fortfarande hjärtslag. Det betyder att jag dör när jag landar. Starta om. Det Logga är in. tredje gången jag dör nu. Nej, men logga ut till lobbyn och logga in igen. Nej, för helvete. Du kommer ju inte förlora din plats. Lobbyhoppa, det är väl Vi nytt. hoppar bara. 2 stycken landar bara. Skjut mig, Två- skjut då mig. båda committar suicide bakom basen. Jag sa det. Oh my god. Döda mig. Nej, men skriv, koppla till fucking lobbyn, ditt Janni. Skjut mig då, noob. Du skjuter med kratta. Det är inte ens som jag skjuter på dig eller något. Jag hamnar utanför. Jag slog i backen och dog. Ja. Abort lobby. Så var han en bit bort, ja. Chris, du ser hela, vad heter det, södra sidan där va? Typ. Det är väl- Eller södra east-sidan. Då håller jag andra hållet. Nej, jag pikar inte southeast. Det är fortfarande sniper. Okej. Pansarvagn kommer ifrån gaten. Va? Jag skojar. Fuck you! Du hade ju hört ljudet av pansarvagnen för En länge sedan. springer in från vänstra. Jag Vänstra? tror inte han har vapen. Nej, Under mig eller? han är död. Var det penalty på den? Nej, han hade ryggsäck och sånt så han hade överlevt. Nice. Oh! Vem skjuter? Det är från west. Från west, ja west. Okej, där han kommer ifrån då typ. Bakom basen också. De trailkillar, de trailkillar. Nej, det är fortfarande en vid west. Ja, Nej, de två trailkillar. Nej, det nej, det är andra. Du vet att det finns fler än en? Gör det. Nej. Chris, du gjorde mitt Det är bara vapen lugnt om dispo. någon sprider. inte mitt fel för att du ramlade ner från hela tornet. Om jag droppade mitt vapen innan. Nej, det gjorde du inte. Det hela din jävla kropp. Spring längst fram så ligger det saker. Ja, men jag droppade innan jag dog. Nej. Vill du ha vapen så kommer upp på mitt torn sen. Det Jag finns massa. kommer. All right, Vilket fuck är you, du Chris. då? Fan, Men fan fallskärmar in i basen. den landade ner där. Jag? Är det du och du är inte med i vår grupp? Vadå, jag är inte med? Nej, Nej, jag är inte med. Skjut inte mig! Skjut inte mig! Skjut inte Men mig! vad fan är du inte med i gruppen för? han gick För till jag skjut droppade på hoppade mig. som du sa. In i west-tornet, in i west-tornet. Va? In i west-tornet. Okej. Chris, invite mig till gruppen. Vem fan är leader för gruppen? West-tornet. Den kom upp. Var? Längst upp. Jag kommer upp till någon. Var i westtornet? Jag vet inte, han är bara där uppe. Vem är leader för gruppen nu då? Jag kan vänta. Chris, är du här uppe? Vad heter du? Du heter festival. Ja, det är jag. In i west. Jag ska till fel ton. Wow. Jag blir in Ja. dig. Var Alltså, då i westtornet? fan ta dig Vilken våning? Högst upp fanns senast. kval. Ja, Du gjorde så jag mindre än halva hoppet kvar. det tar livet av dig. Lobby. Jag springer vid domen. Jag ska springa in och fucka Ja, du med. kommer få lägga på han. Var är han? Domen. In i domen? Nej, utanför. Utanför? Jag ser ingen utanför. Eller så är han inne nu. Han sprang bakom den i alla fall. Ja, jag håller koll där. Han springer mot dig. Han springer mot Walter. Han springer mot Daniel. Han springer mot dig. En här, Emil, en här. Carl menar, en här inne. Nej, han är vid vita. Här är han. Domen. Nej, en Vita är vid domen. mig. En är vid dig också? Ja, en freshborn är här. Var? Vid tornet eller? Vid mig, du ställer mig. Under Vad dig. fan? Jag ser massa hexagon så det är dig. Ja. Under mig. Döda honom då. Jag har inget vapen, jag stämt ett hos Men dig. kom upp till mig. Det ligger massa i trappen, så akta dig. Karl, Det är ingen Jag ser snubbe honom. det här tornet. Sådan. Nej, bra, okej. Sådan. Jag såg honom. Men Det är inget vapen här. Va? Kom Inget upp, om vapen. du inte hittar en vapen, kom upp till mig så har jag till dig. Ja. Jag ser när man ligger och tittar på mig. Det är någon cyklar utanför. Utanför. Ja, jag ser det också. Jag ser honom. Hon tror han är sneaky. Daniel, har du vapen? Nej. Jag är här nu. Är du här? Ja. Fitta. Ingång. Vänta, akta dig! För i helvete.
Fan sitter jag ner för? Han kommer upp, Karl. Vem kommer någon upp i mitt torn? Två stycken med vapen. En med vapen. I mitt torn? En med vapen. Och en Bambi. Fan stänger du inte dörren för? Kolla Ta allt ammo, jag skyddar. Kolla i fönstret för att se när han kommer upp där. Ja. Akta dig Daniel, där är en snubbe där inne med dig. Jag har inget vapen. Jag sköt en kille där. Vad hände med honom? Jag vet att det är 2 stycken som kommer upp i ditt jävla. Okej. En snubbe följer efter mig in hit, jag har inget vapen. Är det vita? Ja. Du kommer upp snart. Ja, de kommer alldeles strax upp. Jag är in med dig Daniel. Nej, han var där En är här, ute. en är här. Nej men det finns Jag såg en öppnar ute. dörren alldeles strax. Jag kommer aldrig komma upp. Jag ser snubben som är där borta vart. Han som skjuter mig. Ja, det sitter en snubbe utan vapen. Kan du öppna dörren? Han som sitter framför dig, har han vapen där? Han som är för mig har inte vapen. Och akta på dig samtidigt. En till. Nej, det ligger en död här och en här. Okej. Chris, jag ser honom, Carrier jag ser Special honom. Rig. Akta. Vet du den här nya... Vem fan är det som skjuter som jävla dåre? Jag skjuter mot den som ställer emot den med vapen. Som Karl sitter och skjuter på nu. Jag tror jag fick honom. Eller nej det var den andra killen. Han är bakom några jävla sandbags och fittar sig. Ja, men han har inga vapen. Det han visste. Nej, för han har skjutit mig. Nej, kolla på honom. Han har visst vapen där, så, se. Ta hans grejer nu. Om du behöver grejer. Daniel, han har skjutit på mig hur mycket som höger, helst. spring höger där. Han har höger inte igen. vapen. Höger igen. Här? Ja, han är där. Ja, där. Nu går det in i tornet här, har du sett någon? Nope. Så jag bara kolla i. Sprang det upp 2 stycken här, Chris? Hos oss. En Det såg ut som att det var 2. Chris, lyssna på mig nu. Du vet, polisvästen. Mm. Den har 100 i armor. Ja. Du vet, de där nya västarna. Ja. De har 40. Mm. De kan ta mer saker. En Daniel. parachute in. Jag hörde. Daniel, de kan ta mer saker. Jag har 100 armor på min carrier GL-rig. En springer west inne i basen. Anne, behöver du vapen? Jag tog ett vapen. Men jag har ett med 6 extra mag till det. Jag har ett vapen med 3 mag. Behöver du mag till den? Den här, jag har Vapen du 6 har i mag hand. till den här. Till den du har i handen? Ja, jag har 6 mag till den. Okej, har du någon extra 100 round? Ingen 100, bara 30. Ja, okej, då så var det. Vem är med mig? En spel, ingen av oss. Har du någon i ditt torn alltså? Jag har en som springer mot mitt torn. Jag kan inte skjuta varandra i newspawn. Alltså, jag har ett jävla skitsikte som Jag jag har. Nej. Jag såg Black Jeff och Tyst. Har du någon i ditt torn? Ja, du har en i ditt torn på andra våningen under dig nu. Jag såg inte om han hade vapen, men han är i ditt torn. Ja, jag kollar via rutorna. Jag har en snubbe på väg i mitt torn typ. Det är en snubbe som springer här, han har inget vapen. Jag vet. Jag är inne i mitt torn här. Karl, kan du ta när han kommer öppna dörren? Jag ser inte dörren. Han har orange direkt. Någon skjuter mot mig. Lägg dig ner. Någon skjuter mot dig. Han missat 2 skott. Nej, du är inte Jag alls. Ja, dude. tror inte jag ser dörren, Chris. Eller? Jag kan skrämma bort honom. Var är dörren? Siktar du på den? Han ligger här bredvid mig. Har han vapen? Nej. Han ligger ner, han är smart. Jag såg en snubbe precis parachuta in. Karl. Vad är det? Are you Bambi? Jag har Are you Bambi en stairs snubbe i out? Få honom att krypa lite längre fram så kan jag minus. skjuta honom. Han ligger där vid dig va? Ja, ta han. Fitta, träffar jag metallen. Kom hit istället. Fan. Nej, någon annan som vill ta honom. Dude. Come back over here. Ja, Come back here and lay down. Han springer ner nu. Yes, lay down. Lay down. Någon skjuter på mig. Southeast va?
Skottet kom från Southeast, ja. Han springer till den vita byggnaden. Han är Du har en säkerligen under inte dig, där. du har en under dig. Jag Ja. ser inte om han har vapen. Ja. Han har väska och skit, han har inget Okej. vapen. Är du beredd på den, Hampus? Det här var en sticky Fallskärm situation here, kommer my in. friend. Han kommer nog dö. Han är En nedanför. parachute Nej. precis in. Han dog inte. Han kommer upp nu. Han har vapen. Nej. Så man väntar lite med skjuten så man drar han direkt. Karl, en pris nedanför dig mot domen. Jag vet, Två mot två stycken. Det var som hoppar ner. Han hoppar ner från mitt torn. En kommer upp i tornet. Mitt torn? Daniels. nej, deras torn, Karls. Okej. Så jag Jag skjuter har honom. han. Men jag vet inte vad Han går upp, skjuta han är inne nu. Vågar man skjuta han direkt så man väntar? Ja, jag tror han har vapen. Jag drar till ett ammo igen då. Vem Stack fan ner. skjuter? Var det han? Jag? Kolla chatten. Ja, jag såg det. Han springer ner igen, han springer ner. Jag ska ta han. Han har inget vapen. Nej, men han har tagit upp G har han gjort. Vart sitter han? Han sprang ut. Vad skjuter? Jag skjuter Och titta på en på spelare. honom. Här fick han dem. Du fick minus 500 väl? Nej, jag fick 5 plus 100. Va? Ja, han hade sprungit runt tillräckligt länge nog. Fitta. Var är Ja. han andra? Han är här borta. Under oss fortfarande. Nej, här borta där jag springer nu. Jag ska fan ha Ja, jag ser han springer bort där. Han springer långt bort. Du kan få ta honom om du snabbt. Kolla min svart igen. Vart är Vänta, han? lite upptagen. Bara spring rakt fram. Lite vänster. Lethal forces dude. Där borta. Roger that sir. Oh shit! Jag blev träffad. Någon jävel ligger och sniper oss. Vad händer med ska vi se? Dit mot buskarna, ja. Lite mer vänster. Han springer mot vägen där borta. Vänster. Så han är där borta så. Fitta någon som har mat, jag har ingenting. Vart är han? Ska se. Han rakt framför dig, springer genom en buske nu. Ja, där borta. Det här blir inte en RP-server eller? Så det ska vara tiny shot. Ja. Over and out, we do. Det här är inte en RP-server. Vad fan är du på vägen? Jag ska ta den här borta. Han kommer döda dig säkert. Han har inte vapen, men han springer jävligt mycket snabbare än mig. Det är för att du har Han vapen. springer in i Tryck ett på hus, tryck på 4 eller 5 eller vad fan det är för håll. 4. Han har sprungit med vänster. Han har sprungit över vägen nu också, så du vet. Mot husen där. Vem fan är det som är långt där borta? Jag Ja. Jag har 25 hunger, någon som har mat, jag har brutna ben också. Någon som skulle kunna hjälpa mig. Droppa allt du har och respawna. Ja. Vänta på att Chris kommer dit bort i så fall. Någon som vill komma hit och vakta? Chris vill. där borta är han. Jag kan komma. Okej, bra. Thank you. Fan, ingen kommer ju hit längre. Han bara köttar. Han dör. Alla bara snipar oss. Åh, jag är så jävla trött. Vad är fan är klockan? 12:30. Det är inte ens 1 än. Vad är Jag klockan? kan inte ha ögon. Suga av dig själv så vaknar du till. Ska du se. Är du här uppe, Chris? Nej. Vem fan är här uppe med mig då? Ingen. Nej, det är du som springer där borta. Det var inget. Jag ska bara lota lite samt se om det finns något bra. Gör det. Vad är det här för en? Jag undrar var han ligger. Han måste ligga i de byggnaderna där borta någonstans. Någon som är på att jag går och letar efter honom och någon som
baita Ja. honom så han skjuter. Nej. Okej. En jävla kanin är det. Kanin, ja de springer runt lite överallt. En militärjämning ska... That's what we do. I want us to just Där är så do blir whatever man it mycket is. som- Min And I want hjälm people to har... watch it and enjoy it. Jag har den And hjälmen. that is why I have 5 expanded armor, our 50 staff mass. and grown the company Enchant the way that combat I helmet have. desert. Ja. Inte Because level if it 2. was still just Ja, me, or just me and a camera person, something like Scrapyard Wars is kommer öppna upp. impossible. Because that takes a big Jag har en crew of Carol people Rig to make Special happen. Green, inte level It 3 takes med an enormous 40 amount of armor time. bara. Stuff like New Office Vlog, Jävlar, which långt kind of jag har accidentally turned springa into egentligen. kind of a reality show that everyone loved, would have been impossible. Stuff like Luke wants to do, where we Officer DIY solar Feticus panels on the roof Hex, of the office, inte level 3 har would jag. be impossible if we didn't have our own paid camera crew on staff in the office There you go. every day. So, you know, it's so cliched. But I du kom really på det want nu. Linus Tech Tips to be a Ja, jag såg technology den show ibland då, the men same det way ser that inte. Top Gear is a car show. It's not a car show. It's just a show. It's, well, not anymore, it's anything. Jag tror vi vann det istället. But what it was an entertaining show with Nej, great jag står upp nu och blir personalities, inte skjuten. and the för cars det är were happy to något be along for the ride. Karl, kan inte du So lämna that's what I gruppen want this för to be, and I kan du think bota that mig the med group lite that we've built respekt? here and Oops. the workflow that we've built here will enable us to do that, and that's what I want Linus Tech Tips to be. What can I do for you? Linus, why are there no fireballs in the new place? There are Om no ditt hjärta håller på att fireballs dunka because hela it was tiden så hard får du enough logga to ut get och our logga in safety tillbaka. inspection passed Jag vill döda honom så jag with får a mer respekt. handrail on that stupid staircase, let alone a fire pole on the outside of it. Vi behöver 5000 för att kunna bygga en bas. 15 meter blir den bara då. My personal Men favorite. det är ganska Great mycket. question. Han får 5000 wow. minus då. My personal Oj då, favorite. där är en Åh, Michelangelo här borta. It's din gotta be kompis, Chris. Scrapyard Wars. Alltså. It's a lot of fun to shoot. It's a lot of fun to watch. Man kan Like, spela avbryt med even den though, servern because I'm egentligen. in a lot of our videos, but Scrapyard Wars is so fun for me to watch because it's like the highlight reel of Yep. that enormous amount of time that I spent on it for me, and I get to enjoy the struggle and the triumph din, that's going grej on på, Chris? opposite me that I'm completely oblivious 1000 to något, the jag whole vet inte time. exakt. So it's a lot of fun for me to watch. Min är också 1000. Varför står det bara 1000? Darren? Who's Darren specifically? I know a lot of. Oh, Darren the 3D printer. Well, Darren did die. Fortunately, Luke resurrected him. Jag ska locka hit lite folk. So we're changing his då är name det to fint. Lazarus Lafreniere, and Så här. wait, no, Darren we're changing to Lazarus. Ah, Luke's mitt spel saying we're kraschade. changing Nej, to jag orkar something inte. Jag går och lägger mig. offensive. Där springer under mig. Jag, So let's just Carl, move on from eller that, Daniel, kan du that sticka? question. What can I do for you? Jo. Nice shirt. Mitt spel kraschade och servern är säkert full. Jag orkar inte. Nothing can see your shirt. In the little free time that you get to have, what is your favorite thing to do? Det borde I inte have så very little långt time for in min anything. ändå. In the Jag little bryr mig inte, time jag that I orkar. have, my Oh, kids are Oh, the dude. light of my life. So, yeah, my kids are awesome. That's what I do when I'm not here. And sometimes I eat. Karl, kom på kartan. I am Stavas det fantastic. där? Thanks for asking. My question is about ant venom, actually. Really? What were your thoughts on when he said he was going to come Hello. and then his flight being canceled? Hej då. I was Hello. super bummed out because on a restricted ant area, venom lethal is force like used upon contact. such an amazing rätt Linus stånd. Tech Tips fan. I don't know if you guys know, Ant Venom's got like 2 million bazillion subscribers on Det är dags för YouTube. den här låten. Big nu, deal. denna He stycke. was gonna show up, and I was like, wow, that would be super cool to have like other huge content creators show up at our fan event as like a huge bonus for the people here, and just for me to shoot the breeze with, because living in Vancouver, there's not a lot of huge YouTubers here and huge streamers here. It's a pretty desolate place. There are a couple, Kolla vad jag har för but väst. like Hur if mycket I armor. wanna 40 bara. yeah, if I want to like hang out with guys that are absolutely Dubbla huge klicka på item. and guys that are like totally in my headspace, Mina Ant Venom 30 is one of armor. the few that exists out there. And what I mean Cool, by like totally in my something to do headspace with it. is it's funny because gamers and like IT technophiles, they're like the Venn diagram, right? Like there's the overlap, but a lot of the time the guys Okay, building the jag best ska- gaming vem rigs are not actually hardcore gamers. Like Det me. var jag. And the guys Det that are the var hardcore båda gamers are not that tech savvy. They just buy a pre-built machine and it's done, right?
So Ant Venom actually took our whole room water cooling concept, amped it up a notch, and has his gaming machine on a separate floor of his house with his radiator in the basement. Vem var det där? But he did it up right. Yeah. He took everything we learned, every mistake we made, and he published a video on his gaming-centric channel of his recreation of whole room water Det cooling, där var ingen av which oss. works. It Inte in i actually stan. gets the heat out of the room successfully because he didn't use a huge array of copper tubing to do it. He's just got a nice short run right through the floor. He used a plastic reservoir, a lesson that we learned about anti-corrosive additives and how they don't always work. So his video is badass. I was hoping for him to be here and hang out on the WAN show, but hey, the effort totally counts, and Ant, we're sorry you couldn't be here. All right, you're up. So how scary was it to take a chance and start your own business and doing what you do? It was mortifying. I mean, this is something I'm not sure if I've talked about before, but Linus Media Group almost completely ran out of money 4 months in. Men bara So I don't know if you guys are super Contact in i stan där business borta. savvy, but the way Så that det var it sen works tur is upp och even if you have a Contact kommer sponsor emot på like var? Intel or andra tornet. Väst, whoever, väst, väst, väst. especially a big sponsor, they don't expect to Tror jag. prepay for En things. per 21, en So per they 21. expect to reach an agreement, Jag sign a förlorar contract, 4 like, HP. okay, we're gonna have you mention our product in the Nej, first 6 30 HP. seconds of your video 10 times in the month Nej, of, skjut inte han över you minus. know, February. Han har And dock then inte once minus. you've executed the Oh, en i contract, andra zonet ja. they expect what's called Fan, har net inte tänkt på den för. terms. So that is, they pay after completion. That gives them time to process it in accounting and get, you know, Det är the så någon necessary är signatures and all that i stuff. And I get it. West och en är But i it means South. that even though Linus Media Group was working hard to obtain någon i South sponsors eller? and all that stuff, all without selling out. I mean, that's the thing is, sellout is a word that gets thrown Vilken around våning är a han på? lot, but it has a Högst meaning upp. that people don't understand. Sellout doesn't mean you make money, Okej, vi såhär. We Jag make sticker money. dit. but Täck mig. sellout means making Carl, money by hold on. compromising your values. So we Carl, have eller never Chris, taken täck mig nu när money jag springer bort. from Blue to review this Jag håller handen microphone. upp. That will not happen. Carl, We can håll take det money dörren. from Blue to put their microphone in front of our camera while we host the WAN show. That is sponsorship. That Det is smyger man a på det här. product placement. Tryck på That is completely se separate. så typ We sikter will och give lite så. a bad review to a Eller gärna. sponsor if they send a product to us for a review. We have to Jag keep tar en glitter our efter mig. content, Eller? which has no value to our viewers and therefore no value to a future sponsor. I mean, even if I was a terrible person, I can't sell out on a product review because I have to be smart enough to know that if my audience can be, in Man sprang 10 långt years där from borta, now, såg my jag. audience could be 10 Han times springer ner, han the springer ner, han springer size, ner. then I should be able to get 10 times the sponsors. But my audience isn't going to grow if I Han give puss- you han- people han springer bad ner. advice about technology and tell you the wrong thing. Even if I was a terrible money is the only important thing to me person, I still wouldn't do it. So we had to, even though we ran out and we got sponsors, Han you know, är it's nästan... harder if you're not willing to sell Är jag out. upp eller? Because Han you är have vid to be sista like, trappen look, ungefär. this Akta guarantees you det. no special treatment. Nothing. You get nothing other than the advertising spot that we promised. That's what you get. That's Sitt it. ner. So we did it Snyggt. anyway. It was hard work, but we did it. But I still had to wait anywhere from 30 to 120 days for my first paychecks. Aside from things like YouTube, which roll in monthly, but isn't as much as you'd think. And I took a risk. Luke and Ed both took a risk too. They dropped out of their programs in school because I promised that I would get the money to pay them and support them, and we'd make a real company out of this thing. So they both went for it, and I went for it. And in April of the first year of Linus Media Group, we almost completely ran out of money. Like, out. Ja, ska vi bra avrunda upp Like, härifrån done. eller? Like we were down to double digits in the account. I Alltså, didn't mina have lobbys. another payroll, and then the check started arriving. So it was down to the wire for us. It was terrifying. The good news about what we were doing is at least I had a lot of industry connections. And that's another, I mentioned this earlier on the show, but I'll always be thankful for my time at MCIX, Nej for all the boys, things I vi försökte learned. imorgon. And I should have mentioned this, all the amazing people I met, Ja, det är den many of laget. whom, like, you know, I Yeah, really bye-bye. hope I don't miss anyone here, but guys like Rick from Corsair, Corsair was our first
The first ones that ever wrote Linus Media Group Incorporated a check was Corsair. And those guys, very special relationship. That doesn't mean I won't give them a negative review or whatever. Guys like Fractal Design were on board very early on. Josh from Fractal, huge buddies. You know, it doesn't mean I won't rip on their products if they suck. So those early guys really helped us pull through. What can I do for you? What are you planning to print with your